Ronny här och naturligtvis börjar vi med Alien som är tillbaka ännu en gång. Ja, sjätte filmen faktiskt och Ridley Scott igen. Jag ryckte säga att det var för lite av Alien-monster i den förra Prometheus och nu vill man ha mera. Numera passar inte med. Det är Waterston, Catherine Waterston, heter hon va? Just det. En som ska ta lite. Alltså, Sigourney Weaver kommer ju aldrig att vara... Men det är ju Michael Fassbender, eller Basefender, som vi ska göra, som är med igen. Och nu är han ju både David och Walter, de här robotarna. Och så. Men sen är det ju Alien Monster med den här gången. Och det, för att säga då, det är skeppet Covenant som är på väg med embryon. Det är kolonisator. Man måste alltså jorden urbefolka. Ja, du vet. Får jag fråga så, är monsterna läbbiga? Ja, det är de ju. Ska vi varna för bilderna? Inte nu har vi redan gjort det. Inte här klippet. Vi tog inte det. Alltså, istället för den där berömda, ni vet, förlossningen kom från magen, så var det i ryggen den här gången. Och så. Det känns lite kokosoppa på en spik, kan jag tycka, lite granna. Men man sitter ju och blir underhållen naturligtvis. Ridley kan det här, va? Absolut, han gjorde den första filmen. Men vi tittar lite så vi får känsla för feeling hur det ser ut. You sure about this, Captain? How do you mean? I really don't know what the fuck's out there. Ja, vi känner igen sakerna, va? Man återanvänder det som folk... Ja, men det är intressant att vi har en sån tydlig bild av hur det ska se ut på de här rymdskeppen och hur monster ska se ut. Det förändras väldigt lite, tycker jag. Mellan det som är väldigt bra att du sa detta, Jenny, för att det som är skillnad här, vad vi gillade bäst med första filmen, vi återgår till den, det var ju det skitiga skeppet som måste lagas där hela tiden, va? Harry Dean Stanton bland annat och så. Här är det mycket mer blankt metall och machine that goes bing och sådär. Det är mycket liksom snyggare här. Vilket gör att den skitiga känslan, alltså nu blir det lite mer som alla andra sci-fi-filmer. Jag ger den 3 solar, den här filmen. Det är klart att man ska se den. Min son vill absolut se den och han satt hela tiden och berättade om hur mycket bättre han tyckte Prometheus var med Nomi. Och han saknade Nomi Rapace, så vet ni vad ungdomen sa i alla fall. 3 solar får den, men that's it. Milo. Ja, det är väl härligt med animerad familjefilm. Det här är Milo, den lilla varelsen som helt plötsligt blir den som ska vakta månen. Medan det var en annan läskig filur som egentligen var ute efter det. För en måste vakta solen, en måste vakta månen i det här fantastiska drömlandskapet. Det är fransk animering, det är långt från Disney, Fox och Dreamworks Shrek och så. Det är en helt annan artistisk känsla. Fin rulle, vi tittar. Åh, vad heter du då, lilla varelse? Milo. Då så, Milo. Du är den nya väktaren över månen. Au! Va? Han? Men du sa ju att hela ritualen var en formalitet. Ja, men månen tyckte någonting annat. Ja. Ja. Ja, man blir väldigt förtjust i den där storögda lilla Milo. Ja, visst är han fin. Den får 3 starka solar det här. Det är inte wow så, men det är samtidigt kul att det är alternativ till amerikanska, nu låter jag som en gammal proggar och det är jag ju också i sig, men lite alternativ till liksom Disney-animationer, så är det lite annorlunda att se det här. Så det är trevligt. Hur många solar? 3 solar. 3 solar. Sen har vi då en film som är i sitt budskap väldigt mycket viktigare och större kanske än hur det är som utförande. Men det är alltså filmen The Promise av Terry George. Ni vet att han tidigare satte fokus på Hotel Rwanda och folkmordet där. Nu handlar det om Osmanska riket, första världskriget, tyskarna som är där och killar då turkarna under hakan och det som slutade med en fruktansvärt slakt och ett folkslag. 1,5 miljoner armenier som mördades. Plus greker, assyrier, så det är som det är här. Här har vi Hollywoods nya storstjärna, Oscar Isaac, ni vet, från Star Wars och Bruna Coens, Levin Davis och Drive. Han är med här och spelar armenier på Gosian som blir kär i en kvinna. Och det är det som är grejen. Terry George måste hänga upp och få oss intresserade genom ett kärlekstriangeldrama med Christian Bale. Då, i rollen som amerikansk journalist som bevittnar det här och sen det här armenska paret då, som, ja det blir lite så, men om man
Och det blundar. Och det behövs inte. Nej, men alltså, det behövs kanske för stora publik att kunna gå och se det, och så får man någonting viktigt till livs. Va? Mm. Vi tittar så förstår ni vad jag menar. Were you with this bastard last night? Please calm down, all right? Listen to me. Miss Rob has been arrested and Lanai's alone with the girls. We have to go right now. Mr. Myers, New York is waiting. Anna. We must go, Chris. Anna! Mr. Myers, New York. We will lose the connection. Armenian men are being slaughtered in their villages. Their women and children are being driven into the desert to be murdered. Send that! Det är det här, och här är också scener. Jag satt faktiskt, det roliga var att Mehdi, som har makeat mig idag, tack Mehdi, hon satt med och ville se det här naturligtvis. Och det var ju extra känsligt som hon är armenska. Hon satt ju och grät hela tiden. Och det skyndade på mig att få en klump i halsen och tårarna rinna. Vad har Erdogan sagt om den här filmen hittills? Du, jag sa till Mehdi mitt under filmen, den här får inte premiär i Turkiet. Den här filmen är inte en biopremiär, det kan jag tala om för er. Det är en rejäl trea till den här också. Som filmverk är det inte sådär, men alltså man bär med sig det här. Och jag tycker just att det viktiga är berättelsen om armeniska, det är någonting som man kan hoppas att den, precis som Hotel Rwanda, världen tittar på, och som det är nu, eller hur va? Aleppo, ja, alltså, man tror inte det är sant alltså, så här. Men det fortsätter hela tiden, mänsklighetens historia är så fylld av hat och alltså det är förfärligt. Nåväl, och det går över till veckans höjdare för mig, som är Vår tid ska komma. Ska jag det enkelt för mig att säga att det är en dansk ondskan. Det är alltså ett barnhem, slutet av 60-talet. Erik och Elmer, och nu får jag nästan tårar när jag tänker på det. För lille Elmer, lillebrorsan här, honom har jag burit med mig här inne i bröstet sedan jag såg den här filmen. Alltså. Det här paret med pappan, den här bröderna, morbrodern kan inte ta hand om dem riktigt, va? Han är flummig. Mamman är cancersjuk, och de här två pojkarna på barnhemmet och all den skit de får utstå av vuxna som ska fostra dem på, alltså Godhavn hette det verkliga hemmet. Alltså. Här är det matsalsscen. Var med nu, Jenny, passa dig. Vad heter sådan to beryler så? Erik. Erik? Elmer. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor, Elmer? Astronaut. Ja, kom. Kør ham op igen. Flabbighed, det gavner ikke nogen, det ved du nu. Så begynder vi på en frisk. Jamen, ja, lad dem starte i marken med at slæbe sten til diget. Fring ham også vej. Ja, han har klumpfot. Så storbrorsan säger, han kan inte släppa sten, han har klumpfot. Och det här med att han säger astronaut, det är för att han vill det. Mm. Han är intresserad av Laika och aporna som skickas upp i rymden. Och det här är bemötandet. David Denchik ser vi i bakgrunden här som är inspektören som kommer och står där. Va? Och ingen vågar säga ett ord om hur hemskt det här är. Alltså. Men lille Elmer, jag älskar den här lille pojken. Och det här är ju en sann historia också naturligtvis. Den är liksom berättad i filmen av en vän där i gänget där. Som berättade om de här bröderna och deras kamp, och de rymde första kvällen och försökte, alltså det är, ja, den är så stark alltså. De har många bra skådisar. Det är jättebra, det är Lars Mikkelsen, Mads Mikkelsens bror, som är strålande som den här förfärden, och så Sofie Gröbull. Är det han som har svinet där? För han, känner igen honom från... han är rektorn, ja. Och sen, jag vet inte hur långt vi ska snacka ut här, men just det här natten, när slöjdläraren är nattvakt och kommer in och väljer en pojke varje natt. Ni vet. Alltså, missa inte fyra starka solar i den här filmen. Mm. Ja. Okay. Livet har inte alltid lyckliga slut, men jag ska inte fråga om den här har det heller. Det ska bli lite lättare att se den. Kanske. Ja. Ni ser bakom här, årets bästa film, Danmarks film, kan vi vara det. Den får ju fyra solar, Alien 3, och det är tre på allihopa, Promise och Milo. Men missa inte vår tid ska komma. Så det är Mats Mikkelsens brors? Ja, han är helt sanslöst bra. Aj. Tack snälla bra, Ronny. Nu ska vi gå på bio. Det ja, det blir alltid. Ja. Ja. Vi ska prata tillbaka, om